Då så. Ja, jag fick hoppa in här lite på kort varsel och Lars han var snabb och sa att vi skulle noteras imorgon. Jag vill dementera det direkt för att inte det ska bli några misstolkningar här. Vi får besked under morgondagen vilken dag vi ska bli noterade. Så att jag kommer att komma ut med en pressrelease från Gapwaves så fort vi bara kan och ange exakt datum för vår introduktion. Det ligger inom kort spann kan jag berätta. Men jag vågar inte säga vilken dag det blir. Men mitt namn då, Lars Inge Sjöqvist. Jag har jobbat med det här bolaget Gapwaves i 3 år nu ungefär. Och det gjorde jag tillsammans med grundaren av det hela som heter Per Simon Kildahl. En professor inom antennteknik som har jobbat på Chalmers här uppe i många år. Han är norrman från början, flyttade hit från Trondheim och ja, han har verkligen varit ett namn inom hela den här branschen när det gäller antennkunskap och antennteknik då. Tyvärr så försvann Per Simon från oss under våren. Han dog hastigt, vilket var väldigt tråkigt. Och en av de sakerna som han och jag självklart jobbade hårt med, för jag var liksom hans affärspartner som skulle få bolagen att växa och expandera och ta plats på marknaden och sälja produkter. Själv var han väldigt mycket forskare. Men han var också entreprenör och jag lovade honom tidigt att jag ska hjälpa honom att få de här företagen att bli etablerade på marknaden då. Och det har vi fortsatt och det är numera hans hustru då, Cecil heter hon. Hon är för övrigt med nu i styrelsen också och som då är huvudägare i bolaget. Och samtidigt så kan jag berätta då att vi är många aktieägare idag. Vi är 2700 aktieägare totalt, så intresset för den här emissionen var väldigt stort. Det övertecknades till 428%, så jag vet att en del av er som kanske ville köpa aktier inte riktigt fick vad ni hade önskat då. Men vi gjorde en broderlig fördelning på alla som ville ha aktier, så att vi har verkligen sett till att alla som ville köpa fick köpa. Vad är det då vi håller på med? Jo, Gapwaves är ett bolag som jobbar med antenner. Och antenner kan ju se ut på många olika sätt. Detta är en antenn som kommer ifrån vår teknik. Här ser ni typiskt där vår produkt kan passa in som ett första steg. Man pratar om en radiolänk. Det är egentligen en fiberkabel i luften, brukar jag enkelt uttrycka det som. Och ni har sett de här stolparna som står ute i terrängen lite överallt och även inne i städerna. Så är det radiobasstationernas plats oftast ihop med en sån här antenn. Och mellan de här radiobasstationerna måste ju också kommunikationen fungera. Och det gör man ofta med just radiolänk. Och det är såna här paraboler idag som sitter och tittar på varandra. Och så fungerar det som en fiberkabel då. Och den tekniken har funnits ganska länge. Ericsson här i Göteborg och i Borås är de som har tillverkat kanske alla flesta av de här i världen. Så det finns faktiskt ett stort fäste av kunskap kring det här kopplat till Göteborg kan jag säga. Vad gör våran antenn i detta då? Jo, nu går man ju då upp i frekvens och ett skäl att man vill gå upp i frekvens är att man vill öka prestandan. Man får en större bandbredd och då kan man föra över mycket mer data. Vi kommer att komma in lite på det här, hur det funkar då. Men innan jag gör det kan jag bara berätta också att ett skäl till att man vill få ökad prestanda ligger i det här med att man behöver mer och mer skicka saker till och från telefoner. Och det har ni säkert hört. Idag så är det data i form av videofilmer, i form av foton och så vidare som driver på den här behovet av datakapacitet i våra mobila nät med en jättestor faktor. Det växer exponentiellt varje år, varje månad. Och vi pratar om att det blir en 10-gångers fördubbling under den här perioden då, totalt. Det är enorma siffror i mängd data som ska flyttas mellan radiobasstationer etc. Och för att komma åt det här också in i städer då, så blir det också ett helt annat behov av att ha fler radiobasstationer. Och då kanske man inte har stora master med antenner som sitter upp i luften, utan man monterar helt enkelt den här typen av radiobasstationer i hus, uppe på hustak, på väggar och så vidare. Och det kommer vara väldigt många fler av dem runt omkring oss nu när vi tar steget in i 5G så småningom. För det kräver en helt annan täthet. Det är ett av sakerna som sker då. Och då är det viktigt med små enheter.
så att det får plats och ser snyggt ut. Vi vill inte ha parabolantänder sittandes framför dörren. Det ser lite illa ut direkt. Och det är också viktigt att man kan installera det här snabbt och enkelt. Idag är det ganska komplex installation uppe i de här antennerna, eller i masterna menar jag, som också kostar mycket pengar. Och det är en del av kostnaden man vill trycka ner genom att göra detta som kompakt, enkel, smidig lösning som man kan sätta upp enkelt också. För att säga några ord om prestandaskillnaden då, om man pratar om dagens radiolänkar, de som ni ser just nu, så ligger de i frekvensbandet här på 6-42 GHz ungefär. Och de klarar normalt sett en överföringsprestanda på 500 megabit per sekund. Går man upp i frekvens till den här nivån, 60-70, upp till 90, så får man möjlighet att föra över på samma typ av länk ganska mycket mer som ni ser. Då är det 10 gigabit, så det är faktiskt en prestandaförbättring på 20 gånger. Och det är fortfarande samma typ av länk vi pratar om, fast med en annan typ av antenn och en annan typ av våglängd då. Det här är också vad man tror kommer att växa väldigt kraftigt då på marknaden. Man pratar om en 60% ökning då på det här området under ett antal år framåt. Så E-band, det är det som ligger i mitten där, 70-80 GHz, är det som växer fortast just nu då. I städer och så vidare, för att sen kunna kommunicera mot telefoner också, så pratar man om något som heter accessnätet då. Det är från radiobasstationen och ut till din enhet som du går och bär eller pratar i, eller vad man nu gör då. Oftast surfar man nu för tiden. Och där är det viktigt för att man ska kunna få upp den här prestandan och även där ha gigabitförbindelse som vi pratar om i 5G. Så är det viktigt att man får en line of sight, alltså man får en direkt linje mellan telefonen och radiobasstationen. Alltså från en sån här. Då kan vi få upp effekten eller få upp prestandan på ett kommunikationen på den nivån som vi förväntar oss att göra på 5G. Och det betyder att de här måste vara styrbara. Då är det inte längre en rak lob som går rätt fram, utan då ska den också kunna följa telefonen och enkelt kunna skapa en lob till varje person. Många lober, en antenn, många olika riktningar. Och det här är en stor utmaning förstås, men det är någonting som vi då har teknik som kan så att säga hjälpa och bygga den här typen av lösningar. Och det är det som kanske är den absolut största potentialen i vårt bolag. Det är när vi bygger basstationsantenner. För det är jättevolymer då. Då pratar man om tiotusentals eller miljontals enheter per år. Ja, för att ta några ord om Gapwaves fördelar då. Det vi kan skapa, det är alltså liten storlek. Vi kan tillverka de här ganska så effektivt i förhållande till våra konkurrenter som har mycket större krav på precision. Den här teknologin och patentet som vi har för hur man bygger just den här strukturen vågar vara av den typen att det skapar ganska mycket förlåtande i tillverkning, så att det är ganska enkelt för oss att faktiskt göra de här i plast och sen metalliserar man dem då med silver. Och då kan vi göra dem billiga, för det blir stora volymer och det måste ner i kostnad. Precis som allt annat som typ telefoner och så vidare, det är stor volym och låga kostnader. Och vi vet att vi kan genomföra det vi pratar om, gigabitförbindelser. Det bygger på att man då går upp i frekvens, både för länkar men också för accessnätet och ut mot mobiltelefon. Som också kräver det sista där, styrbarhet. Så att det här är de komponenter vi sitter på i form av patent och kunskap. Det är en kombination förstås att kunna designa det här. Det är det vi kan och det är det som är våran styrka då. Patentet är ju ett skydd förstås och det har vi i hela världen, men ibland kan man det ändå bli alltså det kan bli pirater som bygger komponenter av vår teknik ändå, men det tror vi inte är ett stort problem just nu, för det är ändå väldigt mycket spetskunskap som krävs för att det ska bli så här. I våra kundkontakter som vi har haft så här långt så finns det kunder som idag redan köper saker av oss, men det finns också kunder som vi diskuterar med
En del av företagen ni ser här, det är ju alla kan jag väl i och för sig säga, har vi väl på något sätt haft kontakt med. Vissa pratar vi mer med, jag vill inte peka ut dem. Men det är olika grupperingar, vi kallar några för OTTS, det står för Over the Top Content Providers, och det är företag som Google och Gapway, eller Google och Facebook, förlåt, som jobbar med den här typen av teknik. De har fler antenningenjörer och antennkunskap än vi någonsin kunde förstå. Det tror man kanske inte. Det är ju annonsbyråer egentligen. Men de har satsat på teknik för att de har både pengar och de vill bygga nät direkt ut mot slutkund. Och då behöver de vår teknik. Vi pratar med systemleverantörer. Det är de som bygger och har byggt huvuddelen av näten som finns för mobila system idag. Det är både Ericsson, Huawei, NEC till exempel i Japan. Och dessa typer av kunder har ett behov både på länkar men också på radiobasstation. Inom automotive har jag inte nämnt så mycket om, men det finns också ett intresse. Och då är det företag som jobbar med radar. Radar är ju en funktion som också bygger på högfrekventa vågor som man skickar ut och får tillbaka. Det är ingen kommunikation, men däremot ett eko man registrerar. Och den typen av lösningar har också visat sig ha ett behov av bättre antenner för att få en bättre upplösning. Och det är för att man ska kunna ta reda på om det finns en älg där framme eller om det är en hare. Så att man kan tala om för bilen att du ska göra si eller så. Haren kanske man får offra. Älgen kanske man vill undvika. Det är lite olika agerande för bilen som ska gå för sig själv. Så att detta är faktiskt ett jätteområde. Och där är också volymerna gigantiska, det vet vi. Och då kan vår teknik vara lösningen på hur man bygger billiga, bra radarantenner också. Och de sista är mer specifika bolag som jobbar just med radiolänk enbart. De är liksom inte systemleverantörer utan de levererar länkar. Och de är redan kunder till oss, flera utav dem då. Ja. Några ord till om produkterna i sig då, för vi har lite andra produkter. Jag har mest nämnt den här gapteknologin, och det är väl den som helt klart är den mest intressanta och som kommer att ha störst potential för oss då. Men vi har även andra produkter. Vi börjar längst ner här, så har vi en bredbandig antenn som heter Eleven-antenna. Och den används då för radioteleskop. Där lyssnar man alltså i stora såna här paraboler som vi ser uppe i Talom CD kan det finnas, men det finns också ute i Onsala där man lyssnar på stjärnor på olika sätt och använder stjärnornas exakthet för att kunna mäta hur jordplattorna flyttar sig sinsemellan. Där råkar vår antenn vara en produkt som används då över hela världen. Och ett annat område där är de som jobbar med försvarsindustrin. De har ett intresse av att kunna göra avlyssningssystem idag som inte då är direkt radar utan som har en högre upplösning. Och då är den här typen av bredbandiga antenner väldigt intressant. Så där har vi också kunder som köper den här lilla gula saken. Men de kan man ha stora och de kan vara små. De är specialdesignade för ändamålet då. Vi har gjort en liten ny produkt som faktiskt säljer ganska bra just nu. Jag ska inte säga, det är inga stora pengar, men varje sån liten flänsadapter som ni ser där har vi just nu levererat till kunder för 5000 kronor styck. Och det är för att kunna sätta ihop vad man pratar om vågledarflänsar. Alltså när man är på laboratorienivå i den här utvecklingen så behöver man montera ihop massa olika komponenter. Och de läcker oftast väldigt kraftigt. Och vår teknik med det här lilla guldmönstret ni ser där, det är det som är patentet. Det skapar en isolering runt vågledaren som gör att det inte läcker ut. För det är ett stort problem att det läcker väldigt mycket när man pratar om vågledarteknik då. Och här finns en lösning som nu visar sig vara ett stort intresse för, så vi hoppas att vi kan sälja många av dem. Och sen så, de översta, det ser ni då, det är gap-antenner då, av olika storlekar som kommer att tillverkas. Jag börjar lite grann med historien förut. Så här kommer jag tillbaka till den. Jag nämnde om Per Simon.
tycker det är ändå viktigt att ta med historien och vår bakgrund. Det är många års forskning som ligger bakom det vi håller på med. Och jag är väldigt stolt över att stå här idag. Jag vet att han hade varit ännu stoltare om han hade fått vara med. Men vi ser definitiva möjligheter i att kunna utveckla det här bolaget framåt. Och det finns även patent som ligger i bolaget som heter Comat. Det är en antenn som idag används i nuvarande länksystem som har sålts i över 1 miljon enheter. Och det är licensintäkter då, så det har inte varit så stora pengar, men det är ändå det som har byggt upp det här bolaget så här långt då. Och de satsningarna, alla vinster som har skapats har investerats ner i Gapwaves framförallt då. Ja, och så ska vi se vad vi har kvar. Det var styrelsen. Och en av mina styrelsemedlemmar, Lars Granvall, om du är här. Tack för att du hälsar på. Och sen är det Cecil då, som är Per Simons fru. Och hon kunde tyvärr inte komma hit idag, annars brukar hon också vara med. Och ni vet att vi håller på med listningen då. Och jag hade hoppats kunna informera idag om vilken dag det blir. Men dagen är ju inte slut ännu, så jag hoppas att vi hinner innan kvällen då. Så. Tackar för en bra presentation. Tack. Jag sätter mig där. Det är bara att slå sig ner här. Ja. Det jag tänkte på de här, om du kollar på de här stora parabolerna som man kan se lite här och var idag. De sitter ju ganska långt ifrån varandra. Ja. De här radiolänkarna som ni har, hur tätt kommer de sitta? Alltså, när man går upp i frekvens så blir avstånden kortare, det gör de. Ja. Men vi pratar fortfarande om att vi kan med en relativt stor antenn gå i alla fall några kilometer utan problem. Mm. I en radiolänk då. Och dagens länkar, om du går på låga frekvenser så kan du vara uppåt flera mil då. Så det varierar. Men det blir ju ändå tätare alltihop, så jag ser inte det som ett bekymmer. Och sen har man dessutom valt att när man bygger näten idag, att man då både har en högfrekvent antennlösning och en lågfrekvent jämte varandra, så man har lite redundancy, eller vad det heter, att man har alltid en backup. Det finns alltid en lösning som fungerar då. Okay. För det finns ett annat problem också med de högfrekventa lösningarna, det är att de är känsliga för regn. Okay. Så det får man ha som en viktig del. Ja, nej, men jag förstår. Så det finns en backup då. Ja. Och hur ser intäktsmodellen ut då, när ni väl har fått en kund för de här? Ja, det är en bra fråga. Alltså, nummer ett är väl att vi försöker verkligen att tillverka och leverera antenner. Det är nummer ett för oss att ta fram dem. Vi kommer inte ha någon egen fabrik, men däremot köper vi in det via underleverantörer. Men designen och alltihop ska vi stå för, och så vill vi sälja en antenn då. Sen vet jag att det kommer att vara kunder, det har vi redan mött, som vill så att säga köpa in teknologin och bygga in den i sina egna lösningar. Mm. Då är det en mer integrerad form, och det kommer säkert att se ut så i vissa fall framöver, och då får vi en annan affärsmodell. Då får vi sälja en licens eller en licens där vi även jobbar kanske med utveckling av projektet då, för att nå det. Så det är mixat, men nummer ett är att tillverka och sälja antenn. Ja. Och du nämnde liksom att det är Ericsson, Huawei, Facebook som potentiella kunder. Liksom, spelar det någon roll egentligen om det skulle vara Ericsson eller om det är Huawei eller Facebook som blir den största eller första kunden för er? Liksom? Om det spelar någon roll? Ja. Ja, och det är klart att det är lättare att jobba med en kund som finns nära. Mm. Och det finns ju en i alla fall här i stan som är ganska nära oss då. Mm. Som kan vara den absolut intressantaste att börja med. Men vi har ganska mycket dialog med de du nämner. Mm. Så den som är mest het får vi köpa först. Nej, jag förstår. Finns det några frågor i publiken? Det här är en fråga. Där har vi en fråga. Patenten, hur långt sträcker sig de? Alltså, tänker du på tiden? Ja, de är ju 20 år i giltighet. Då. De första patenten tecknades 2008 i GAP-teknologi. Då. Men sen är det ju påbyggt med olika förbättringar och tillägg i form av hur man tillverkar, hur man gör viss typ av design. Så att det finns ju patent som vi lämnar in nu som också gäller i 20 år. Så att det är inte så att, jag tror att det är en ganska rejäl
sträcka på tid här i försprång. Så ni, du menar att ni kan twista till någonting, någon liten förändring bara, sen så kan ni förlänga patentet på 12? Ja, det är ganska stora förändringar faktiskt, ja, som sker nu också. Så att det är både och. Mm. Men om man kollar på möjligheter och hot... Var det svaret på din fråga? Va? Förlåt. Om man kollar på möjligheter och hot och sådär, vad ser ni som det största hotet? Ja, ett hot är ju självklart att vi får problem i vår tillverkningsprocess nu, så att inte vi kan få fram de här tillräckligt till rätt pris, som man säger. Mm. För det finns ju en konkurrens. Det finns andra produkter som är snarlika i utseende och så vidare, men de är också ganska dyra. Mm. Och vår teknik är förlåtande på det sättet att vi kan tillverka det här, som jag säger, i plastskivor, i en plastspruta. Vi kan lägga på silver uppe på, som är då det metalliska lagret, och sen limma ihop de här. Och det är en ganska enkel tillverkningsprocess jämfört med vad vi vet att konkurrenterna håller på med, som bygger helt täta vågledarsystem då. Då måste man löda varje lager, och det är en helt annan teknik. Så det skulle du vilja säga är en edge då mot konkurrens, just billig produktion och bra effektivitet? Ja, att produktion, kunna tillverka någonting billigt och så med väldigt hög effektivitet samtidigt. Då. Ja. För det är den andra biten i det här, att andra konkurrerande produkter har effektivitet som ligger kanske på 30%, när vi då jämförelsevis ligger på 95% av bästa utfall. Då. Mm. Och det här är att man går från uppifrån 95 ner till 30, innebär i en vågledarlösning enorma förluster som är jättesvårt att kompensera med hjälp av förstärkare och andra saker då, som man bygger in annars då. Så vi har en edge i våran teknik som är ganska unik faktiskt. Mm. Och när det kommer till marginaler och sådär, vad räknar ni för bruttomarginaler ungefär? Ja, vi har ju satt upp lite mål. Det är ju inte jättesäkert att jag vill tala om exakt, men säg att det ligger någonstans uppåt en 70%. Mm. Och det är hyfsat standard för liknande bolag? Okay. Det är nog till och med lite bättre än våra konkurrenter, tror jag. Ja, eller hur? Finns det några frågor i publiken nu? Nej? Mm. Det jag tänkte på, du kan väl berätta lite om dig själv. Du berättade mycket om killen som låg bakom tekniken. Jag kan ju berätta några ord om mig själv också. Jag har ju jobbat ganska länge inom konsultbranschen då. Jag har ett förflutet både på Karan och ett bolag som heter Semcon här i Göteborg. Där jag har haft roller som vice vd och vd. Så jag är ganska van affärslivet då. Har haft kunder av typen Ericsson, Volvo och så vidare i många år. Även utomlands då, med större bilföretag och även telekombolag. Så att jag har, tror jag, en ganska bra bakgrund för det jag nu gett mig in i. Det här är mycket mindre, vi är bara ett fåtal personer än så länge, men det är extremt spännande. Och jag måste säga att det är bland det roligaste jag varit med om. Ja, ja, det är bra. Och det menar jag. Det här kan verkligen bli någonting unikt, och det här kan bli någonting riktigt stort. Mm. Det är det som är så häftigt. Och hur har ni tänkt liksom bygga en organisation sen, om det blir stort? Ja, vi börjar nu med att rekrytera in mer och fler personer. Vi försöker ju hitta några riktigt perfekta för oss då, individer. Mm. Så att vi bygger på. Vi har ett gäng som jobbar med oss, som sitter uppe på Chalmers förstås. Mm. Men de är ju mer forskarnära. Mm. Och sen har vi ett gäng som jobbar internt hos oss. Men jag vill utöka den här designkunskapen. Okay. Och kunskapen om hur man ska integrera antenn mot olika andra lösningar då. För det är jätteviktigt att vi är duktiga på det som är runt omkring då. För att vi ska veta när vi, så att vi utvecklar rätt saker. Och sen är det ett stort område som man lätt kan glömma, men det har jag stor vana av själv, och det är att man alltid måste vara väldigt nära slutkund. Alltså i det här fallet kan slutkunden vara typ Ericsson. Då måste vi förstå vad de behöver väldigt väl. För då kan vi liksom ge dem rätt lösningar med vår teknik då. Så sälj är också en viktig funktion. Mm, det skäms jag inte för att säga. För jag menar, det kan väl vara ganska svårt att hitta rätt kompetens som har liksom både den tekniska kunskapen och förmågan att sälja. Japp, det är sant. Kan jag tänka mig. Men hur ser det ut med eget ägarskap i aktien? Har du något sånt?
Ja, jag äger 848 000 A-aktier då. De är ju inte, kommer inte att noteras, men sen äger jag väl 20 000 B-aktier också. Jag köpte även jag nu i introduktionen här då. Och sen har min familj köpt några stycken till. Så vi har väl drygt, vad blir det, 880 000 aktier tror jag. Vi håller tummarna inför noteringen. Jag tror, tack så mycket. Om det inte finns några fler frågor i publiken så tror jag vi får ta och avsluta här. Ja, okej. Okay. Tack ska ni ha. Tack ska du ha.